Varför behövs rödlistan? Rödlistan är ett viktigt verktyg inom naturvården vid till exempel bedömning av konsekvenser av planerad exploatering. Om det finns många rödlistade arter i ett område kan exploatering få allvarliga konsekvenser. Rödlistade arter har däremot inget lagligt skydd. Rödlistan är också ett viktigt underlag för att göra prioriteringar inom naturvården för att till exempel peka ut skyddsvärda områden och ta fram åtgärdsprogram för hotade arter. Ett exempel är grönfläckig padda, vars status förbättras till följd av åtgärder.